Ja, nu har jag varit och spelat på Fyrvägen, så att det var en cool grej där. Jag vet inte om de är det som de gör sådana där spår där när de ska, ja, när de kör med skidor eller sånt där. Jag vet inte om de ska hoppa på något vis. Det är sådana släp som man kan koppla åt. Det ser ut som om de kopplar upp med skoten där. Det var en kul grej att se. Jag tyckte att det såg ut på ett spår länge bort där. Men om man ska åka ner till ishallen där och kolla lite grann. Men sen solen är uppe nu, så den är ganska högt uppe nu faktiskt. Så nu är klockan då, ska vi se. Klockan är så här mycket. Den är 15:30. Så att det är precis. Jag passar på att ta mig en liten extra tur här. Ner mot ishallen och sådär. Och badet. Så det var kul att komma ut lite extra här. Här ligger ju då de här barngolfen här då, så att man ser lite, bara lite grann av dem, så att man ser att det är rätt mycket snö. Så att, men när det blir varmare dagar här snart, så då står det inte på, för den där sjunker under ganska mycket, så det står inte på. Så jag hoppas att värmen kommer snart, så jag längtar efter det. Så där borta, där kommer campingen här då, så att sen är badhuset här bakom dem. Det här fiskecenter där, för alla ni som inte vet, så där, som inte bor här uppe då. Så. Ja, det är trevligt att komma till en liten vända. Så att det är ju lite sådär, man ser vägarna så här då liksom. Så man får ju köra försiktigt liksom. Så att det blir ju... Så att det bromsar rätt och så inte man börjar tvärnitta med framhjulet. Och så där, inte man svänger vänster eller höger. Så det går ju inte, då åker man omkull. Så att, men det var ingen fågel här nu som jag hör. Jo, där borta. Någon där. Jo, lite där. Det är klart jag kan ju... Se om jag kan åka in där, så kan man komma närmare fåglarna. Kan ta lite väl även också. Det var trevligt. Hej så länge. Ja, då är jag här vid älven. Vad kul att ta lite extra tur idag. Så här är det kul att komma ut lite. Så fint att se. Så här man ser, det är otroligt vackert. Jättefint väder. Ja, kolla, jag ser en insekt där. Wow! Kolla! Så är det för insekt och så. Tänk att de är... har vaknat nu. Det var, kan det vara för en insekt? Vad ska jag se? Jag fokuserar på den där. Där. Oj, men då var det för en insekt, va? Det som jag brukar säga, tur i naturen. Nu hade jag turen som fick se den här också, där. Där. Nej, nu sa den för mig. Men, där. Oj. Men kom nog hit, jag ska se. Jag får komma på den där. Vilken tur. Mm. Det är lite naturfilm här på köpet också. Den kanske har vaknat lite för tidigt. Hoppas han hittar tillbaka. Men det måste ha gömt sig i trädet någonstans. Sovit det kanske bakom barken på något ställe. Så när solen blir så varm, så kanske den vaknar. Hoppas han kan gömma sig någonstans. Så
Så att inte, så att det kanske för kallt annars på nätten och så. Ja, men jag vet inte vad det finns sikta här. Intressant då. Vi ser en sån här också som kommer lite närmare. Jag vet inte vad det här för, vad det här kan vara för art egentligen. Men det ser ut som, det kan vara sådana som kan flyga. Jag tror, det verkar vara långa vingar på dem så här. Intressant. Det var en dagens roliga överraskning här liksom i naturen. Förutom fågelkvister då, som är så fint. Vilket tur att den kom så nära mig här då, så att det var precis som att den ville visa upp sig här. Det är inte så intressant. Ja, det var ju riktigt vad ska jag säga. Får säga tummen upp. Vad häftigt. Så att, och det är bara en insekt jag ser här nu då, så att, att den kanske tillbaka på tillbaka till trädet igen nu då, där borta kanske. Jag vet inte, kanske kommer vata på någon liksom i, någonstans så gömt sig. Men det har varit vinter, för nu i natt så har det varit minus då liksom 21 grader. Hej hej. Minus 21 grader var det natt, så det var ju otroligt, det var så kallt. Jag hade inte kunnat tro, för igår när vi kollade då, så att jag pratade med en då, så då var det liksom typ 5 minus då, så att då sen att det skulle öka då typ 16 grader till det. Jag skulle aldrig kunna gissa att det skulle ha gjort faktiskt det. Så det var ju en överraskning. Ja, men då har vi fått en liten glimt här. Jag ska kanske ta en tur lite längre bort så får se vad man åt där och tyckte och se vad som hände. Kanske är något annat djur där, man vet aldrig. Som sagt var, en ärlig talare så brukar säga tur i naturen. Så det var ju ingenting som jag hade räknat med att jag skulle ställa mig här. Och tänkte bara, hoppas det kommer sådana här lång insikt och gå här. Det hade jag aldrig liksom kunnat gissa. Liksom. Så att, det var ju kul. Så att, jag fick ju med den också. Och sen innan lite fågelkvitter på tidigare videor. Och, ja, jag hörde väl lite fågel här innan, tror jag. De hade något kring att se här då. Så att, speciellt med träden där man säger, det är väldigt fina. Hur grenverket är där liksom. Fantastiskt att se sådär enormt hur det kan vara med naturen, och slinga sig grenarna sådär. Det tycker jag är jättehäftigt. Otroligt. Ja,
Det är också en sån där, det är väl björka tror jag där. Och det står ju alltså en till med också då, där. Och det ser ut som att det är nästan lite knoppar på väg där faktiskt. Eller något knopp faktiskt. Det är... Här är någon fågel längre borta här. Jag ska ta en vända längre borta så ett ögonblick. Ja, nu har jag åkt en liten bit extra. Jag kan svänga åt det här hållet om jag vill, så kommer jag borta bakom barngolfen där då. Så att, och sen kan man åka dit upp också, så kan man åka liksom runt sig där borta. Där, så att, men nu får vi en slogbord där som det heter. De flesta här uppe vet väl att det här heter slogbord. Man kan liksom typ sitta inne till den där då liksom, så det är sådana här bord och så. Så att jag vänkar så där liksom på båda sidor, så jag vet inte om det är någon vänk så också, jag kommer inte ihåg. Men i alla fall så, här stod en annan slogbord förr i tiden, jag vet inte vad den, om den stod här eller om den stod längre ner. Det måste ju ha varit här någonstans, jag vet inte, jag tror det i alla fall. Men den brann tyvärr upp den. Det var lite, för man ser ju här, där målar man ju på väggarna så där liksom. I sådana där, om man ritar namn och grejer. Det var jättemycket sånt på den gamla slogborden som brann upp. Det var bara en kolhög där liksom. Och det var, tror jag var från 70-talet minst. Det kan ha varit redan, jag vet inte, 50-60-talet eller sådana kanske. Jag tror den har stått där ganska länge den där. Så att... Men jag satt och skrev riktigt förut, kommer jag ihåg då. Så jag satt inne där och lyssnade på älven. Alltså. Och sen när det blev mörkt ute, det var fullmåne. Så då gick jag ut och stod i månskenet och skrev. Jag skrev dikter och allt möjligt och tankar som kom och sånt. Så, att jag, så det var häftigt att stå och skriva och dikter så här i månskenet. Så jag gick in och satt mig igen och så där och filosoferade. Och, ja. Så att, en sån där röd... Soptunna hoppas vi kan få till slåvården borta vid Västängbron där, får vi bara en sån här. Det var perfekt. Jag satte en spik liksom på motsvarande den som är där då, på den sidan där satte jag en spik längst upp. Och ett galle här är dit också då som man kan liksom lägga sig där på sån här betongrund grej som man har satt hit och som man är jätteduktig där och fixat där och liksom på en annan slåvård längre upp så där då, i skogen på ett ställe där och så att det är jättefint med sådana betong under grejer som man kan elda där liksom då, så att och ska man ja, lägga sig kallad och grilla. Det är något kallad där förresten. Man ser på marken där ju. Ligger den där nere. Ja, det är väl det som, ja, det är väl det som är där va. Så att det är ungefär något liknande. I den senare, fast det var ett kylskåpskalle som jag fick på skroten då, så att och sen hade man eldat på det då, så att det var jättebra då. Så jag tror att all den där färgen, det där vita som var på den där, det försvann bort då, så att så jag tror att men sen har jag tagit reda på ett annat galle också då som är alldeles blankt och fint och sådär då, så att jag tänkte skulle ta med det sen om de ska grilla där så. Sen har jag en metallstekpanna också, tänkte jag, som jag ska använda då, man kan ställa på gallet och sådär och steka om man vill det då, om inte man vill grilla på glöden och sådär. Vad trevligt det var här och kom ut så här lite, och solen är rätt högt upp så här ändå. Nu då äntligen, så att det är så fint när det är så här ljust länge och så där. Och man märker på morgonen också att det är mycket ljusare. Så det är väldigt trevligt. Det är så skönt att filma så här tycker jag. Och bara låta bakgrundsljuden i naturen få vara som de är så här. Liksom. Många gånger förut för så brukar jag på tidigare videor tillbaka tidigare. Jag vet inte. Kanske inom ramen de 300 första kanske. Eller 400. Jag vet inte. Någonstans där omkring så var det nog mycket så att jag la bakgrundsljud så här. Liksom, när jag var ute så här. Så att, det kan man väl också göra. Man kan göra så att, men när jag har gjort det på senare tid så har jag haft det väldigt svagt. Då, liksom, när man får reglera det där på sådana här skjutreglars där. Liksom i displayen då, så här, när man ser som skjutreglas fast i touchdisplayen då, en sån här så kallade låtsas, eller cyberknapp kan man kalla det, så här ja, datareglas vid bildskärmen då, som man, det är ju häftigt att det finns ju, så att då kan man ställa in ljudvolymen där, till exempel precis som när jag lägger på den där videovörbappen då, jag håller på den då när jag sjunger där ekko satt i grönen så vidare, så där på sån här rynklang på just den då, så att och att det är sådana här komplement på, så jag tyckte det var kul att bara ha med sådär.
Och här uppe i Tällegrenen ser man kottan. Ska se om man kan zooma in en kotten där då. En kotte där någonstans. Jag vet inte, ni kanske ser den redan nu. Jag försöker titta i skärmen här. Då ser jag. Man pekar där uppe. Så. Vad så är den där? Där uppe är den ju. Där uppe. Där ska vi se. På någon gren där någonstans. Där var den då. Där. Där ser man kottar. Jag var med en gång, det var nu, i alla fall, det var sådana kottsläpp som de kallade. De började till alla, liksom, de lossnade de här kottarna, liksom, de hörde på hur de studsade ner på marken och sådär. Så det var väldigt kul, så att det var en rolig upplevelse. Man kan få vara med mycket i naturen och sådär. Jag kallar det för kottsläpp. Det är som du har ett grupper som släpper en skiva. De brukar kalla det för skivsläpp. I alla fall kalla det för kottsläpp. Det kan ha blivit kul ut. Det kanske heter något annat. Det lär det väl göra. Så, men ja. Här är någon fågel längre bort i skogen. Där och så. Det har jag ju nu. Men om jag ska ta ringa till släkting och se om jag kan komma hälsa på, jag vet inte, eller så tar jag den en annan dag. Men nu har jag mopeden igen, så nu blir det lite enklare då när jag liksom, när jag kan åka omkring när jag vill och sådär då. Så att jag är så tacksam för alla som har varit snälla och skjutsat mig då, så att tack ska ni ha allihopa, vad snälla ni är, så att då när jag inte hade mopeden, så att men, och sen tidsen till då som våran second hand i Salonkapellet då, som körde upp till verkstaden då, och sen så var det klart på en stund där liksom. Det var fantastiskt alltså. Och sen det gick bara på mindre 400. Jag var förvånad att jag hade räknat med alla gånger 1500 trodde jag liksom, tänkte jag mig. Så att ja, tack så mycket till ni två där som var där i verkstaden, Bengt och den där killen som var där. Tusen tack. Oändligt tack för att ni fixade mopeden till mig och fixade till slangen i bockhjulet. Det är ju lite jobb på sån här liksom. Jag har aldrig gjort det på sån här moped faktiskt. Men andra mopeder på 80-talet då när jag jobbade på Omcenter. Och så skruvade jag med moped och delade på motorerna. Och satte packning och lager och sådana saker liksom. Och bytte kolvringar och så här. Jag minns vi hade en trimmad Suzuki som gick jättedåligt hos att, och då fick vi lov, jag tror vi fick lov att riva hela motorn där liksom, sätta nya lager och sånt där. Det slits ju då när det blev trimmat liksom, och då bytte vi lager och packning och grejer då. Och sen inte minst då när man kommer till själva cylindern där då, den där kolven där. Så att det var ju då att sätta dit en ny cylinder med packning längs det och ny kolv och nya kolvringar och ny topp och sådär. Och det var väl en packning upp också då, så att nytt tändstift och. Och sen vet jag inte hur det var med den här förstärkaren, med den här förgasaren. Det kan bli lite coolt, det blir lite fel bedömningar. Men med den här förgasaren, jag tror vi till och med bytte den också då. Så att det blev en ny nål där som jag tror sådana, som jag avsett då för just den Suzuki. Jag vet inte om de heter K50 eller vad sjutton, och sen 50 kubik då. Så att, men så det var ju till att köra in den på nytt igen. De är fyrväxlade, de som var då, kommer jag ihåg. Och min arbets... Givar som jag hade där på kursen då, han hade ju en röd Suzuki, kommer jag ihåg då, som jag lånade då när jag åkte in på stan och skulle köpa reservdelar till olika, ja, motorer och sånt där till andra som gick på den här kursen, för jag var ju anställd där sen då, så jag hade ju lite sådana där sysslor då, så att jag åkte iväg och hämtade grejer. Den var jätteskön att köra. Jag hade ju pappas moped och en Crescent E-Type då, en 76 då, med de två flaggorna på sidan där då, så att och jag ska filma så här nu så att jag filmar personen som kommer springa här nu då. Så att, men i alla fall så att det gick jättebra. Det var treväxlar, fotväxel och sådär då, så det var kul. Så att sen, hej hej! Men sen då den här Suzuki då som jag körde fyrväxlar, den gick ju, kickade mig sådär jättelätt att kicka på den där liksom. Det bara trampade lite jättelätt sådär då, så att, och det var bara att styrka den, och jag tycker den gick fort sådär. Som jag minns det liksom hela tiden, bra mopeder som var bra inkörda, som var original, de brukar alltid gå 40-45 vill jag minnas då, så att, och jag och pappas moped visade 45 på mätet, så det gick ju rätt fort där faktiskt, och den här håller ju 45 då, så det är ju sådana här moped då, så att den är riktigt så att, fast den här skillnad på den här då som jag har då, det är att jag har en ettan och tvåan på den här då, så att ettan är ju den där lätta växeln före den där vanliga originalväxeln, så att det gör ju att remmen håller då. Och det är för att
jag väger så mycket då så att det är tur att jag har den, så när jag kommer i en backe då så växer den ner då, så att remmen inte tar så mycket stryk då, så att den har ju hållit i flera år nu, för när jag började och körde med den här då, så då gick det minst, jag tror det kunde gå 2 remmar i månaden. De sa bara pang, så det bara så, när man höll gasen så här, så bara wii, bara ut 2 miljoner varje sekund, lätt, fast jag hade kunnat bränna hela kolven där liksom, så när det har gått fast, så jag var bara stänga av direkt då, för det blir liksom ingen kompression eller så här, eller så där tryck, eller det ska vara dragkraft liksom i den här remmen, och det där med utvecklingsgrejen är där som är då, så att skulle man köra den här utan det där då remmen skulle gå, så då gasar man på, då skulle ju, om man har haft en varvverkna, så är den säkert snurrat flera varv liksom. Där man har säkert kört fast kolven där, tror jag. Hej hej. Ja, så att det kommer jag väl ihåg den där fina vovar. Jaha. Ja. Jag ska inte gå med 2 små fina vovar, men jag ska inte filma, så jag vill inte, ifall de kan inte vill det, så att, men det var 2 fina vovar där faktiskt. Men jag vet inte vad det är för oss, jag vet inte vad de heter. Men det spelar inte så roll nu. Men i alla fall skulle man gasa på då, när det remmen är liksom i funktion då som en skada, så att då blir jag väldigt varv på den här, så att då tror jag man också kunna få kolven till att skära fast då liksom helt och hållet, så att jag tror det, för det går så väldigt högt varv, så att och skulle den ha angett det varvantalet på riktigt då, när remmen hade varit riktigt, om man hade varit på en landsväg också, så gissar på att mopeden skulle ha gått till 200-300 eller sånt där. Det var väldigt, att det var bara gissa på, fast kan ha gått till 300-400 också, vad vet jag. Ja, jag har ingen aning, men det, man lyssnar man på motorljudet hur den är när remmen är som, när den är riktigt, så är det inte så högt, så att det var så att det är verkligen pep liksom, så bara väldigt högt, så att det var på flera tusen då, så var det säkert, så att ja, men fast så att jag stängde av då, så fick jag lov att ringa till verkstaden då, så att man kommer hämta mopeden då, så att. Men sånt är livet. Men nu slipper det problemet då förhoppningsvis. Ja, nu ska jag inte göra det. Det har inte hänt på flera år i fall. Så att, det är bara... Ja, nu ska vi se när tiden tickar på jämt om man babblar här, tycker jag vill prata. Det har redan gått 12 minuter här nu då. Så att... Nej, det var 12 minuter. Så att... tiden går... Jag tror jag ska få hem nu faktiskt. Nu har vi fått sett lite här, både den här insekten där och... Jag är lite svagt med fågelkvitt och sådär och så. Jag kan bara vända och tillbaka samma väg igen, för jag tror inte jag kommer ikapp på med hundarna, för det var någon hund som kanske var lite skraj och sådär då, så att jag överraskade med mopeden där, så det brukar inte vara någon hädare, för det är vissa hundar som de kan börja skälla sådär, inte för att jag är rädd för mig själv, men de kan vara obehagligt för vovarna då liksom, var redan där så stilla, så vad skulle inte då bli om jag kom och åkte förbi där liksom, med det här ljudet som en moped låter, även om inte den där trimmar då, så blir det, de är väldigt känsliga öron, hundar sådär liksom, de hör väldigt mycket. Själv har jag bra hörsel, så kan jag ha små ljud sådär, insekter och sådär, så att myggor, så här, jag är tacksam för det. Men här är en pola långt ut där liksom på älven, väldigt härligt. Det är väl där ute det pålar, va? Där. Kanske är det lite svagt. Jag tänkte om ni som lyssnar nu, om ni skulle koppla upp i 2.1. Eller 2.1. Sen hade man 2 stycken lösa en bas på golvet. Och sen vrider på lite extra där då. Så att då kan jag tänka sig att ni hör väl lite sådana här fjärrljud och sånt också. Det brukar jag höra sig, kan höra sig på telefonen i hörlurar och sådär också då. Och sen just när jag gör egen musik och sådär då, eller så att då brukar jag gå in i den här videoverbappen då och lägga på rymdklang, och så brukar jag redigera videorna, så jag kapar av den precis innan jag anslår tangenterna där, och sen precis innan ljudet har tonat ut på en flygel då, så jag lägger på intro och ending på dem där då, så att, och sen kör jag det genom videoverbappen med other space effekten då där, så, och då får man så här rymdklang då, så att det blir liksom så här luftigt ljud i hörlurarna då, så att
Det tycker jag är skönt att det blir så där luftigt ljud. Det där testade vi på en eloil förut för länge sedan. Då på en Yamaha B75N då, en oil som kom 1981 då den här modellen kom. Och det är liksom typ en utgång för line-out då liksom. Och istället för att koppla den direkt till CD eller bandspelare då, så då var det ju ett speciellt ljud som, ja, det var ett lite så konigt ljud, så här lite brusigt kanske då, det lite. Men sen då när jag körde igenom en sån här reverb, som jag hade en sån här reverb då, en sån här platt metall reverb då, som lite rektangulär så här liksom då, så här tjock ungefär då, med 99 olika effekter där, det är 100 då, man riktar från 00 till 99 då, så då är lite rymdklang på det, från det rymdklanget från 00 till 49 då, sen från 50 upp och så här andra effekter sen då, kors och sådana här studsande ekobapp, så liksom, så att men jag körde typ någonstans runt 33 eller 30 till 35 någonstans där på den då. Proverb heter den då, en svart. Så att jag har kvar den fortfarande, fast det är en annan som har den hemma och säger då, skulle se om det går att fixa den där då. Jag tror det kan vara transformatorn kanske på den som har pajat, så att jag skulle vara kul att få igång den där igen, för den var, jag köpte den på 89 någon gång då, den gick på nästan 4000, en sån, den är gammal nu, så att det är ju, men den är väldigt originella sådana där, det är väl lite brus i den då, så det är ju stor skillnad så på den här appen som jag har i telefonen då liksom, det är ju kliniskt rent ju den där, så att men en skärm också med så här gamla grejer, det är lite bruset så här idag då, men då vill man ju liksom få bort det där bruset så mycket som möjligt då, så att men sen, ja, så det ska se när det blir sen då, så att det blir kul. Jag har ju lånat en annan reverb, men som man ska få tillbaka då, som har den som jag hade då, så att men sen köpte jag en som heter Boss Reverb RV6 tror den heter, och den har jag inkopplad på Yamaha C605. Och det kan man höra om du går in och lyssnar på. Det är när det spelar Vivaldi Vintern op 8 av när Lagot Vintern då. Bam, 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 bam. Så liksom, där kör jag med rymdklangen i oilen med den där då. Och det blir väldigt fint rymddeko där då liksom. Och det kan man ställa in olika effekter på de här rattarna då liksom. Och den sån här som en liten effektpedal då, som man har till gitarr typ som då, så att då, men det funkar, och det stereo in då, left right input och left right output. Så jag kör bara en sladd då liksom, och sen så sprider sig hela oilen där, så det låter väldigt liksom väldigt fin rymd och sådär då. Så att det är väldigt, väldigt kul faktiskt. Så att jag kör lite ord, sen kan man vrida om och ändra olika effekter, så kan både trumma och autopeg och sånt där låta väldigt kul där liksom, en massa olika effekter om då, så att ja, men de videorna har jag länge tillbaka i tiden då. Jag tror man kanske man kan hitta dem om man skriver Magnus Nyqvist 6888 Yamaha C605 Boss Reverb RV6 och sådär, så då kan de komma fram där då, med tur, så att jag menar, så det är bara att scrolla bakåt i tiden då, jag brukar säga så här, när man går in, när man ska exempelvis, man går in, för jag har sett att det, så som jag har sett det, så verkar det vara samma på alla kanaler. Om jag hittar någon då, så måste jag alltid trycka video längst upp där då, och så att man, ja, så man trycker till med video, så man liksom ser då att man har den senaste tiden då, så att det är något som jag lärde mig sen till slut, och så att jag fick komma in på rätt ställe då liksom, så att, och sen kan man backa tillbaka då till den allra första då, så att ja, men jag tycker det är kul det där med YouTube och Facebook, och sen söker jag igenom Google där. Det är jättespännande. Ja, jag tror jag ska få hemåt, den tiden går när man sitter här, fast 18 minuter redan. Hoppas ni tycker den här videon har varit trevlig så här. Det är fint så här med lite natur och så där, och väldigt underbart. Här är den som är älven och så, väldigt fint. Så kan vi avsluta med den fina solen här då, så att då säger jag till alla allihopa, ha det bäst och värda om jag tror på själva, och ha det bäst och ha det bra. Hej hej! Måste bara få med de här snöhögarna när jag står just här. Det såg så tjusigt ut med de här mängderna av snöhögar här överallt, så att det går inte närmare barngolfen eller. Det var nästan som ett litet sagolandskap här ju, med de här snötopparna här liksom. Alltså. Ja, men om man säger nu att när det är torsdag 16 mars nu klockan 16:21, så man kan komma ihåg det, så att då, om man skulle vänta sig vid 3 veckor ska vi säga, då är vi väl, då måste jag kommit in i april där då, så att då borde ju då kan det vara så att de har sjunkit ner, så att man ser på nockarna på huset, så att det är lite tjockt med snö där.
Om man ser på den, på det här stugan där. Det är inte lika mycket, men det är väl så att det är lite snö så här. Om man får sätta dem där, tycker man fint att se dem här. Ja. Kan ta den här snögen och avsluta med den. Ha det bäst. Och från att ha varit på campingen där vid älven så tänkte jag att jag skulle ta den här tagningen. Det här var jättefint med solen här ju. Bakom molnen och bergen här, så att det har ju varit väderleksförhållanden här förut som gjort att det har varit dimmigt och så, alltså inte man har sett bergen då. Så att det är ju då Ica-parkeringen där då, så att just den här vyn gillar jag väldigt mycket då, så att jag har ju den här utsikten från mina fönster då, så att, det är ju då, det heter ju Andvägen det här bostadsområdet här nere då. Och här är ju centrum då, så att därför så kallas det här gula huset där för centrumhuset. Jag har väl fått det namnet då, så att den, det finns lite olika namn på huset sådär. Och här har vi väl då en ganska duktig snög än så länge. Så här, så det, men man ser ju här på kanten där liksom, där ser man att det har spelt undan lite, så att det är något speciellt när man står stilla så här bara och filmar mot den här utsikten här borta och sen höra ljuden runt omkring liksom. Folk som kommer och går och som har dörrar som jag ser på bilarna, bockluckor och trafiken på Riksväg 70 här som kommer mellan Mora och förbi genom Älvdalen där på Särna, Idre och sen vidare då mot Klitten och där, vad heter det, mot Liljedal och så vidare. Det är Sveg också där, just Sveg, Liljedal och så vidare, så att sen så kan man åka mot Åhjoxer också. Upp över det där trängslet. Så. Flygens gator av för husen då. Jag satt uppe på tallen där, ska säga. Så man kan zooma in den där. Det är tre tallar där, ska säga. Som man går och ser den där. Ja, den är i alla fall uppe där. Och så ser vi de tre som är till vänster där. Liksom i mitten där. Så att den ser. Om man går och ser det. Ja, det syns lite vitt. Så det som, men det ska vara den då i så fall. Men det är väl inte så mycket lika tydlig zoom när man zoomar så långt bort. Så att jag hör ljudet hit. Nu säger jag så mycket som
Ha det bäst allihopa. Hej hej.